Strategi, det är ju ett ord man använder ganska ofta. Ett sätt att uppnå sina mål, helt enkelt. Det är det vi pratar om idag. Och sen jag som är sån här, gillar ord och språk, så la jag in det här också. Det kommer från stratos som betyder armé och agein, leda från grekiskan. Så det har varit ett militärt begrepp från början, troligtvis. Men om man tänker på då, vad är en pedagogisk strategi då? Mer exakt, så har London Museums en enkel men bra definition att det är något som specificerar utbildningens roll eller undervisningens roll eller pedagogikens roll skulle man också kunna säga i ett museum på ett museum. Och vad ska man prioritera och vilka intentioner ska man ha under en given tidsperiod? Det tycker jag är en bra definition av en pedagogisk strategi för ett museum. Men varför ska man då jobba strategiskt vid ett museum? Eller vilken organisation som helst egentligen. Det här är mer allmängiltiga resonemang. Men i en organisation så finns det ju alltid en hel del krav som kommer från uppdragsgivaren eller omgivningen på olika sätt. Och behov. Och vi museer har ju ett visst uppdrag. Och hur ska man då kunna genomföra det uppdraget på ett bästa sätt? Då kan strategi vara till hjälp. Förändring och utveckling. Prioriteringar, gemensamma mål. Kan man få ner på pränt i ett dokument. Men de här två nedersta punkterna är också minst lika viktiga. Det ger ett arbete med en strategi ger också möjligheter till ökad delaktighet. Både inom organisationen, kollegiet och medarbetarna. Mellan ledning och medarbetare. Men också då om man tänker sig omgivningen. Man kan också tänka sig att man även involverar dem i det strategiska arbetet. Det kan vara väldigt subtilt eller så kan det kan också vara uttalat. Och det finns också ett symboliskt värde att man tillsammans i en organisation tittar framåt och känner att man vet vad är det för skuta vi styr egentligen. Vad är innehållet och vad är det vi ska prioritera? Och den här bilden kunde jag inte undvika att lägga med. Säger folk, jag tänkte så här, gamla kartor är ju jättespännande. Förutom språk så gillar jag gamla kartor. Jag tänker det kanske är någon mer än mig som gör det. Men man kan ha kartan som metafor. Att man då med hjälp av strategin kan orientera individen, peka ut riktningen och så skapa självförtroende och trygghet i den situationen man är. Och sen efteråt när jag tittade igenom en presentation här nu på morgonen så tänkte jag att den här kartan kanske inte var det bästa exemplet ändå. För att det är en gammal karta över Medelpad. Och så är den ju inte, liksom, det är syd och nord, det är inte riktigt som vi är vana vid. Man blir lite förvirrad när man ser den här. Men det ska vara en tydlig strategi, ska i alla fall vara en tydlig karta. Över en situation och vilken riktning man ska ta. Ytterligare citat från London Museums. Jag skulle kanske ta och lägga in den här. Jag skulle kunna lägga in den här länken i chatten också. Oj, ursäkta, nu var jag för snabb. Jag lägger in länken i chatten om en liten stund. Men på London Museums, där man har jobbat mycket med pedagogisk strategi, säger man också att en pedagogisk strategi ger ett ramverk för att ge museet förutsättningar att fylla sitt potential och inspirera till livslångt lärande. Och det här är ju någonting som vi jobbar väldigt mycket med på flera olika håll i Sverige. Så att det ger också väldigt bra utgångspunkt om man tänker sig att man vill ge sig kast med att arbeta med pedagogiska strategier. En pedagogisk strategi kan ju se lite olika ut, men jag har jobbat med en modell där det finns ett antal beståndsdelar. Och utgångspunkten kanske då är en vision. Hur vill vi
tidsperspektivet får man ju bestämma själv då, men, ja, men hur vill jag att den här pedagogiska verksamheten ska fungera om ett antal år? Vad vill vi vara bäst på? Hur vill vi jobba? Vad är de viktiga delarna i vår pedagogiska verksamhet som vi vill lyfta med våra besökare? Mål är ju jätteviktigt, att man sedan utifrån visionen kan formulera mål. Och de kan ju vara mer konkreta då än själva visionen. Jag gillar att ha med en pedagogisk idé. Vad är det för pedagogik vi vill använda oss av? Är det till exempel då kreativt lärande? Skulle man kunna ta som ett exempel. Digitalt lärande kan också vara det, ett sånt. Vad har vi för syn på kunskap? Hur skapas kunskap och hur sker lärande? Egentligen man ska fundera genom de bitarna också. Inte bara ställa upp en vision och mål, utan ja, men vad tror vi är det händer hos besökaren när hen är hos oss? Hur tror vi att det här lärandet ska gå till och vilka metoder vill vi använda för att nå bästa resultat? Och då kan man då formulera en pedagogisk idé kring det. Man kan ju se det här som en liten tratt, att visionen är ju liksom det lite mer breda och sen går man ner till mål via pedagogiska idéer och till en handlingsplan. För att skapa då mer väldigt konkreta, tidsbestämda aktiviteter och verktyg för genomförande. Och alla som har jobbat med strategier känner ju igen den här tankegången. Och det som kanske är lite mer nytt är ju det här att pedagogiken ska vara i fokus i det här. Och jag tycker just att den här pedagogiska idén är väldigt viktigt att kunna få med i en pedagogisk strategi. Sen någonting som är också väldigt, väldigt viktigt och som jag vill slå en trumma för är utvärdering och uppföljning. I vår hektiska tillvaro så är det något som ofta får komma i andra hand på något sätt. Man har kanske skapat väldigt bra mål och gjort en jättefin handlingsplan, men det blir svårt att hinna utvärdera. Så att i den här strategin ska man avsätta, planera in tid för utvärdering och uppföljning. Också likaså för kompetensutveckling. Som också ofta får stryka på foten om man har det för stressigt på jobbet. Så det kan man också tänka på när man formulerar ett sånt här dokument, att man ska få med de bitarna. Nu tror jag, Charlotte, att det är ytterligare folk som har kommit in i waiting room, kanske kan släppas in. Här är det ju det som jag alldeles nyss har sagt i en mer cirkulär modell. Man kan tänka sig då att ja, men man har genomföljt, man har liksom gjort formulerat sin vision, man har formulerat mål, gjort en handlingsplan, så behöver ju den pedagogiska strategin och också implementeras. Och efter det utvärderar man och sen börjar man ju om igen. Man tittar ju hur behoven ser ut från början, men det behöver man också göra i och med utvärderingen. Har det uppstått nya behov? Hade vi fokus på rätt saker? Vad skulle vi kunna göra ännu bättre? Så det här ser man ju som en cirkulär process som pågår under många, många års tid. Det här med omgivningens behov och förändringar i organisationen, det är ju någonting som kan ställa till det med. Man har en väldigt konkreta mål och handlingsplan och så händer det någonting. Det är sånt som vi får hantera då under tiden, under resans gång. Så det här är ju liksom en modell förstås
som fungerar mer eller mindre bra, mindre eller mer bra sen i verkligheten. Men problemen får man ju lösa under resans gång om det uppstår oväntade förändringar till exempel. Jag har under det senaste året gjort en utredning vid Västernorrlands museum där vi tittade på hur andra länsmuseer och även andra museer i Sverige jobbar med samverkan mot skolan och den pedagogiska verksamheten just gentemot skolan. Vi gjorde både en omvärldsbevakning och en behovsanalys hos de kommuner som finns i Västernorrland. Och den här utredningen är ett viktigt underlag för det strategiska arbetet som man har nu påbörjat då vid Västernorrlands museum under våren. Så att vi har liksom kartlagt behoven och tittat mer exakt på vad är det som behöver göras. Och det tror jag att det är också viktigt att man tittar på sin omgivning mer, kanske mer noga lite då och då. Och inte bara gissa sig till behoven. Men andra utgångspunkter då för ett strategiskt arbete är ju förstås museets uppdrag är ju det som man utgår från först och främst. Men också då den här omvärldsanalysen. Både via kanske egna studier och forskning som finns. Läroplaner är ju skolans läroplan, både förskolan, grundskolan och gymnasiets läroplaner är ju jätteviktiga i det pedagogiska arbetet eftersom barn och unga är en stor del av målgruppen i det pedagogiska arbetet. Så att läroplaner är ju jättebra att kika på lite då och då om man jobbar med pedagogisk verksamhet vid ett museum. Sen vad jag gillar är ju att titta på andra museers styr- och strategidokument. Pedagogiska strategier är ganska svåra att hitta. De är inte... Antingen så har man inte lagt ut dem på webben eller så är det inte så jättevanligt att man jobbar med pedagogiska strategier utan man kanske utgår från den lite mer övergripande strategin och bryter ner det till mål- och handlingsplan och aktiviteter i en handlingsplan. Men jag tänkte att nu resterande tid som vi har här så tänkte jag visa några sådana exempel. Jag plockade några exempel på visioner. Det här är från British Museum. Väldigt kortfattat. Ni kan läsa den själva. Här har man kokat ner det till en mening, det man liksom anser är kärnan i museets verksamhet. Man vill ha världsklass på sin pedagogiska verksamhet och man vill ha kulturarvs-experiences, vad är det nu då, för alla åldrar och på alla nivåer. Ytterligare ett exempel från Irland tror jag det här var, från National Print Museum. Lite längre, man får med lite mer saker här. Så kan ni få läsa den själva också. Här får man ju med livslångt lärande. Att man vill öka medvetenheten om museets verksamhet och så. Sen tar vi ett exempel från Sverige då Världskulturmuseerna har jobbat mycket med sina strategiska dokument. De har ju en ganska lång text, övergripande text och sen har man brutit ner det i sektioner och då finns det en sektion då för den pedagogiska verksamheten. Och det är en hel sida så att den här första stycket här är ingressen och sen har jag tagit en liten del av det som står lite längre ner. Så här är ett exempel på en längre text.
Och även här har man ju tagit upp då livslångt lärande. Att man vill samarbeta nära med målgruppen och svara mot deras behov och läroplaner och styrdokument. Man har ju ganska kundorienterad inställning här. Så att om vi jämför med British Museum, kanske den kortaste visionen jag har sett på marknaden, om man ska säga, och världskulturmuseerna är kanske en av de längre. Sen tänkte jag visa det sista, och det här är ju det som vi har jobbat med nu, och det är under arbetets gång, och det är den här visionstexten som vi jag tog fram till den här utredningen vi gjorde förra året, men den ska nu utvecklas då till att omfatta all pedagogisk verksamhet, inte bara verksamhet mot skola. Den här kan ni också läsa tysta själva. Och här är ganska centralt med delaktighet, att barn och unga ska vara i centrum och att man vill jobba med medskapande processer för lärande. Flexibilitet också viktigt för Västernorrlands museum. Så här fick ni exempel på fyra olika visionstexter, och det var någon som skrev här i chatten också att det är det som man gör är det viktiga, och det är ju självklart, det är implementeringen, vad man sedan lyckas åstadkomma, det är ju det som kommer att ge resultat, så implementeringen är absolut avgörande, men det är ju svårt att implementera om man inte har den här riktlinjen, så att jag tycker absolut att man ska lägga ner mycket energi också på att skapa en strategi. Men sen, det man gör sen är ju avgörande. Och här är ju organisationen, hur den ser ut och ledningen. Väldigt, väldigt viktigt. Om implementeringen blir lyckad. Så att det är ju hela tiden en helhetsbild som man måste förhålla sig till. Och ta höjd för förändringar.